شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሑ هيسن جوتس فشاملين جوتس فريد فورمير ዝበለጸ መዓልቲ ዝኸውን ዝበለጸ ቃል ድብል ፕሮግራምና እዩ ሎሚ ድማ ኣነ ሓኹም ሰላሐዲን ምሳሓኹም ሴም በፂና ኣለና وده program med det bästa ordet för den bästa dagen med broder Saladi med broder Sam. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ብፍቕሪ እዩ ዝጽዋዓና ዝብል እዩ Och dagens ord det är genom kärlek han kallar på oss. እግዚአብሔር አምላክ ኣብ ህይወት ከተሰአና ከደሉ ሁሉ ከልዕለና ከደሉ ሁሉ ብናይ ፍቅር ጻውዒት ይዘተሰአና När vår Herre Gud vill resa på oss eller kallar på oss, han kallar oss med kärlek. እግዚአብሔር ብናይ ፍቅር ቃላት ይንደቁ ዘልዕሎ Det är genom kärlekens ord han lyfter upp sina barn. ፍቅር ብዝመልአ ድምጺ እግዚአብሔር ደውጸካ Herren Gud lyfter upp dig, tar ut dig genom ord som är fyllda av kärlek. ምክንያቱ ኩሉ እንትሉ እሱ ፍቅር እዩ Och det är för att allt som han är, det är bara kärlek. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ መሐሌ 2:10 Det är därför i Höga Visen kapitel 2 vers 10. ፍትወይሲ አትፍቱተይ ተንስኢ ጽብቕተይ ንዒ ኢሉ ተዛረበኒ Och det står, min vän börjar tala, han säger till mig, res dig min älskade, min sköna och kom. ሪኹም አትፍቱተይ ተንስኢ ጽብቕተይ ንዒ ኢሉ ተዛረበኒ Det står, res dig min älskade, min sköna och kom och tala till mig. እግዚአብሔር ፍቱና እዩ Vår Herre Gud är vår älskade. ክጽውዓና ከሎ ከዓ ብፍትወትን ብፍቕርን እዩ ዝጽውዓና Och när han kallar på oss som sina älskade. ካብዛ ኣተኹም ማንም ዓይነት ጎዳ ጉዲ ውጽኡ ኩለኩም ከሎ እግዚአብሔር ብናይ ፍቕሪ ጻውዒት ገይሩ ይደውጸኩም Så i vilken en grop ni befinner er i, när han kallar på oss, han kallar oss med älskade röst. ስለዚህ ናይ እግዚአብሔር ድምጽ ነለልዮ Så låt oss lära känna igen Guds röst. ናይ እግዚአብሔር ድምጽ ጥዑም እዩ Guds röst är underbart. ናይ እግዚአብሔር ድምጽ ብፍቕሪ ዝተመልአ እዩ Guds röst är fylld av kärlek. ናይ እግዚአብሔር ፍቕሪ ለውሃት ዝመልአ እዩ Guds röst är fylld av ödmjukhet. ኢቭን ካብ ጌጋኻ ክመልሰካ ከሎ ፍትውተይ ተንስኢ እንዳበለ እዩ ዘተስአካ Även när den tar dig ut från fel misstag du har gjort, den lyfter upp dig fylld av kärlek där den säger, res dig min älskade. ጽቡቐይ ጽብቕተይ ንዒ ንዓ እንዳበለ እዩ ዘልዕለካ Den säger, min sköna, kom och kom. Han reser upp oss på det sättet. ምክንያቱ ሂዝ በቃ እሱ ፍቕሪ እዩ Och det är för att han är bara kärlek. ስለዚ መጽሐፍ ቅዱስ መሐሌ 2:13 ከምዚ ኢሉ Och det står så i Höga Visen kapitel 2 vers 13. በለስ ፍሪኡ ጎጎበ ተኽሊ ወይኒ ዓምቢቡስ መኣዝኡ የውፅእ ኣሎ ኣትፍትውተይ ተንስኢ ጽብቕተይ ንዒ ኢሉ Och det står, fikonträdets frukter rodnar, vinstockarna blommar och sprider sin doft. Res dig min älskade, min sköna och kom. ንህይወትኩም ናይ ፍረ ጊዜ ኣኺል እዩ Det är tid för er att vara fruktsamma och blomstra. ናይ ምዕንባብ ጊዜኹም ኣኺል እዩ Det är tid att ni blomstrar upp. ስለዚ ፍትውተይ ንዒ ፍትወይ ንዒ ይብላ ኣሎ እግዚአብሔር Det är därför Herren Gud säger, res dig min älskade, min sköna och kom. ካብቲ ዘለኹም ተንስኢኩም ሻይን ግበሩ ድመቁ ብርሁ ይብላ ኣሎ እግዚአብሔር Och Herren säger, vart än du befinner dig, res dig och bara lys upp och skin. ምንም ነገር ክሕዘኩም ኣይተፍቅዱ Tillåt inte någonting hålla dig fast. ነዚ ናይ ፍቕሪ ጻውዒት ኣሜን ኒልኩም ስምዑ Säg amen till den här kallelsen som kallar på er. ሕጂ ተስኤ ድበርህ በሉ Säg det är nu jag reser mig och skiner. ምክንያቱ ፈታዊኻ ፍትወይ ንዓ ተስአለ ኢልካ እዩ Och det är för att din älskade ropar på dig, min älskade, kom och res dig. በዚ ናይ ፍቕሪ ጻውዒት ካብ ዘለኹም ማንም ዓይነት ድኻም ይኹን ሓጢኣት ይኹን ተሲኩም በዚ ናይ ፍቕሪ ጻውዒት ድመቁ ብርሁ Så genom den här ljuvliga rösten, res dig upp i vilken en omständighet eller synd du befinner dig i, res dig och skin. እግዚአብሔር አምላክ ብድምጹ ገይሩ ካብ ማንም ዝተሓባእናሉ ጽባቐና ዝሓበ ዘበለ ነገር የውፀናይ Och det är för att Herren Gud tar ut oss genom sin röst från allt det vi befinner oss i, all mörkare, allt grop, allt det svårighet vi är i. ምስ ብዙሕ ጽቡቕ ነገራትኩም ምስ ብዙሕ ጽቡቕ ድምጽኩም ጽቡቕ መልእኽትኩም ተሓቢእኩም ዲኹም ዘለኹም Är ni gömda med allt det goda saker, bra saker som ni har? ሙናዓኹም ከዓ ከም ዝብል ጻውዒት ኣሎ መጽሐፍ ቅዱስ Och det är en sån här kallelse som finns för er också. መሐሌ 2:10 I Höga Visen kapitel 2. ኣቲ ኣብ ቃቁራ ከውሒ ኣብ መሕቢኢ ጸድፊ ዘለኺ ርግበይ ድምጽኺ ጥዑም ገጽኩውን ጽቡቕ እሞ ገጽኪ ኣርኢኒ ድምጽኽውን ኣስምዕኒ I vers 14 det står, du min duva, inbördsklyfta, i klippväggens gömsle, låt mig se ditt ansikte, låt mig höra din röst, för din röst är ljuv och ditt ansikte skönt. እግዚአብሔር አቦና ናትና ጽባቐ ክሕባ አይደለን Herren Gud vill inte allt det vackra vi har ska gömmas. ስለዚህ ሎሚ ካብ ማንም ዓይነት ነገር ጽባቐናትኩም ዝሓብእ ድጸነሐ Så allt som har försökt gömma allt det som är vackert hos er. ነዚ ናይ ፍቕሪ ጻውዒት ብምእማን በኢየሱስን ካብ ዝተሓባእኩምሉ ጽቡቕ ነገራትኩም ይገለጽ ውጡ
Så låt er resa upp er från det här ljuvliga rösten och kallelsen som ni hör av kärlek. ወስኑ ሎሚ Bestäm er idag. አምላኸይ ብፍቅሩ ፀዊዕኒ ይበሉ Säg min Gud har kallat mig inom kärlek. ጽቡቕ ነገረይ ከዓ በፍጹም ኣይሽፈንን ይበሉ Allt det vackra som jag har ska inte täckas på något sätt. ስለዚ አምላኽ መልክዕኹም ጽቡቕ እዩ ድምፅኹም ጥዑም እሞ ንዑ ውፁ ድምፅኹም ኣስምዑኒ መልክዕኹም ኣርኢኒ ይብል ኣሎ Och Gud säger, låt mig få se ditt ansikte, låt mig höra din röst och se ditt sköna ansikte, så res er upp. ህዝቢ ኣምላኽ ጽቡቕ ህዝቢ ኢኻ Guds folk, du är vackert folk. ህዝቢ ኣምላኽ ብዙሕ ዝረአ ጥዑም ድምፂ ኣለካ Guds folk, du har vackert röst som ska höras. ዝስማዕ መልእኽቲ ኣለካ Du har budskap som ska höras. ኣብ ከረን ዘላ ከተማ ኣይትኽወልን እያ Ett stad som befinner sig på vägen göms inte. ህዝቢ ኣምላኽ ጽባቐ ኢኻ ኣይክወልን እዩ Och Guds folk, ditt vackerhet ska inte gömmas. ሎሚ ምንም ነገር ጽባቐ ኢኹም ክሸፍን ከይተፍቅዱ Tillåt inte någonting gömma er vackerhet idag. ኣነ ጽቡቕ እሞ ክረአ ይበሉ Börja säga, jag är vacker och jag ska synas. ድምፀይ ጥዑም እሞ ክስማዕ ይበሉ Säg att min röst är underbar och du ska höras. ኣምላኸይ መጎስ ህይወተይ እሞ ክገንን ይበሉ Säg, eftersom min Herre är min favör i mitt liv så ska jag resa mig upp och regera. ሃሌሉያ Amen. ካብ ሎሚ ተሲኹም ድመቁ ብሩህ እዚ ወርሒ ናይ ምብራቕ ወርሕና እዩ Så res er upp idag och skyn och lys upp. Den här månaden är en månad av att lysa och skina. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም Ni är värdefulla och segrade. Guds frid.